du vill? Jag vill ha jobb. Jag kan göra vad som helst. Du må ha gått fel. För mig var gruvarbetare i Malmberget. Jag kan malm. Men bare guttungen, jo. Man ser jo jævla veik ut, da. Jeg kommer ikke til å synke. Nei, det er sant. Du kan jo malm. Kom igjen! Må du faen meg komme deg opp! Harald! Treff da, for helvete! Vi behöver här en person som rapporterar direkt till mig om tillstånden i gruvan. Har du oss att komma till jävlar hem hos oss och krångla med?